Hej och välkommen till Nationella Touren 2021, deltävling 4. Runda 2, Mössebergs discgolfbana, Falköping. Det här är back 9 vi ska titta på. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med... Carl-Johan Sandberg. Så här ser det ut efter första delen av runda 2. Ja. Och det är Pelle och Max som har väl gått bäst nästan. Ja, Henrik är med på ett hörn också. Så att det finns ju mycket kvar att hämta. Det gör det definitivt. Och vi får se om de straightar upp spelet lite grann. Då. Ja. Hål 10, proslingan, 191 meter, par 4. Ja, vi har en 110 meter fram till sweet spot som ligger strax innan den här stenmuren. Mm. Rätt så rakt, men ganska tajt. Som de flesta hål här på Mössebergs discgolfbana, tycker jag. Ja. Ja. Det är Max Rigitnik som inleder. Tyckte den gick lite högt, men den damp ner jättefint och suveränt. Ja, det där är bra. Det är riktigt bra. Sweet spot. Lite längre kanske till och med. Ja. Här har vi Henrik Johansens första. Trädsökande disk. Det har vi sett förr och det är inte kul. Nej. Han ligger inte jätteilla där ute, men det är ju kort. Ja, precis. Här har vi Carl Falk som vi hoppas kan komma tillbaks. Ja. Jag har haft det lite kämpigt. Det är lite griplock såg det ut som faktiskt. Ja, det känns väl som han börjar vilja lite mycket där. Ja. Och då är det ju lätt hänt att man inte släpper eller får iväg disken som man vill. Ja, det har väl hänt oss också. Några gånger, ja. Pelle. Och då. Fan. Snyggt trä. Mycket snyggt trä. Ja. Pelle Karlsson visar hur man ska utnyttja träden på fairway. Ja. Det är inte att rekommendera kanske, men då måste man vara så där pricksäker som Pelle. Här. Ja, kan man göra, träffa trädet så är det ju på det där sättet. Absolut. Ja, så om du har rätt är det om Henriks läge då. Det... Åh, vad fint. Oj, vilken skip. Ja. Den markreaktionen såg jag inte komma riktigt. Nej, inte jag heller. Därifrån så har han ju ett... Han har ju en hel del tak, skulle jag säga. Mm. Men det är inte omöjligt att göra någonting bra därifrån heller. Nej. Ska vi se om Carl kan hitta på härifrån. Ska vi se. Lite lågt, men får ju till den här skippen igen. Som, det är inte kul att hamna. Sådana lägen vill man ju helst undvika. Det är inte korgen, det är en bra bit... kvar. Ja. Frågan är ju om man kan liksom typ ställa sig där och sen poppa upp. Ja. Så förstår du hur han tänker liksom att han kan ställa sig bara rakt upp och genom grenarna på något sätt. Det blir kul om man gör som jag föreslår. Men Pelle. Ja, det var träd nummer 2 där. Träd nummer 2 där, ja precis. Och där tog det ju tvärstopp. Ja. Alla träd är inte lika snälla som det första han träffade. Nej. Och här ser vi hur Henrik ligger till. Och du har rätt, han får ju kasta lågt. Men oj, han får ju fram disken helt okej tycker jag. Ja, det tycker Men jag. Frågan är, där skulle han nog åkt ner på ett knästående egentligen. Och, är du med hur jag tänker? Och få disken typ någon halv meter över marken. Ja. För hade ju disken kommit längre fram. Och fått en annan fly. Kanske kastar till och med lite nose up. Det håller jag med dig om. Och här har vi Max kast. Oj, oj, oj. Ja. Det var hans andra kast där, ja. Ja. Han visar hur man ska spela det här hålet. Definitivt. Vi ser Pelle här då. Oj, oj,
Oj, oj. Så där, ja. Det är bra. Ja, det är mycket bra. Det är ju snudd på parkering i alla fall. Så, oj, vad lågt igen. Så det är ju jättebra. Ja. Vilken markreaktion han fick där. Jag är helt lite förstummad där faktiskt. Ja, jag med. För att först såg det ju, kände jag att det var ett misstag. Men sen när jag såg resultatet känns det nästan som det var det där han siktade på. Ja, faktiskt. Och det går oj, på oj, oj. Roller. Froller. Ja. Kan man väl säga, ja. Inte det resultat som Carl önskade. Nej, verkligen inte. Nej. Ja, Carl gör det enda rätta där. Försöker få fram disken så bra som möjligt mot korg. Här ska vi se, det här är max chans för birdien. Ja. Och sätter han den här och Pelle sätter sin, då är de lika. Kom igen. Oh. Ja, det han gör, har väldigt fin putteknik tycker jag. Mm. Vi ser hur Carl fixar det här då. Ja, snyggt. Ja, han är ju spelar lite så här ostabilt. Det kan man väl vara överens om, Carl Falk. Ja, det känns inte riktigt som han... Det ser inte ut på honom som han är... På det här spåret. Är som han brukar spela liksom. Jag vet inte hur han brukar spela. Nej, jag ska inte jag heller, men jag ser ju hur han reagerar. Mm, precis. Pelle satte disken också här. Precis som... Henrik. Yes. Ja, då har vi inlett back nian här då. Vi får två bogeys, en birdie och ett par. Och det är Max som får med sig birdien. Tionde, precis som Pelle nu. Ja. Henrik Johansen är ju, ligger i mitten ungefär. 600. Ja. Hål 11, pro-slingan. 95 meter par 3. Ja, och här spelar vi ner för med en förhöjd korg. Ja. Och här från protein så ser man ju inte korgen. Nej, den är bakflyttad, ja. Ja. Eller bakflyttad, den ligger längre bak än amatörteen. Stämmer. Ja. Och här sa jag under runda ett att det var bra att hålla disken lågt. Men det är det inte, för det är, finns en buske. Oj, så där ska vi inte göra. Ska man inte göra heller. Nej. Jag är inte nöjd med, tyvärr. Ja, i alla fall. Håller man disken för lågt så finns det ju en buske som står nedanför som sticker upp en bit. Som ja. Disken kan tendera att fastna i om man kastar ut den lågt helt enkelt. Ja, lågt är väl det bästa egentligen när det sluttar så mycket neråt. Oj, oj, oj. Grenträff, kom igen, roll, nej. Ingen ja. Roll där inte. Nej. Det hade han nog velat haft den. Ja. Ja, det här var ju lite... Nu ska vi se om Henrik kan visa. Hur man ska göra. Oj, jag sa en rull. Det var innanför linjen där. Så han har väl cirka 9 meter till korg. Ja. Och sen som du sa, Kalle, den är upphöjd. Ja, det är ju inte lika högt som på nian där. Men nej, precis. Fortfarande är den. Dock upphöjd. Carl här nu då. Oj, oj, oj. Den var ju mer elak än både Pelles och Max ihop. Ja, det är det. Det kan vara riktigt dåligt. Det kan. Det kanske inte är. Vi hoppas att det inte är. Ja, Pelle... Flippa fram disken och ja, görbart. Definitivt görbart. Det ser inte så roligt ut för Max där, men... Nej. Scramble-spel. Det är någonting man behöver kunna. Ja. Mest som amatör känns det som. Ja. Oj. Wow. Där borta. Ja.
går väl in i den här björken, tror jag. Mm-hmm. Här har vi Karls placering. Det ser inte heller helt lätt ut. Nej, men ändå får inte fullkomligt låst heller. Nej. En forehand flick, men det gör han ju bra, tycker jag allt. Ja. Mm. Hamnar ju där under busken. Ja, men det bör han ju kunna rädda en bogey i alla fall. Det tycker jag. Mm. Vi ser Max här och han lägger fram disken bra. Får ju tidigt stopp, det är viktigt. Vi har sett många på det här hålet. Många diskar som har glidit iväg långt. Ja, det är ju inte så ovanligt att de fastnar ner mot stenmuren där nere. Nej, men precis. Så lilla stenmuren ser vi här i bakgrunden. Bakom Karls disk. Ja, Henrik här nu då. En birdie så är han ju lite på gång igen. Ja, definitivt. Det tycker jag. Alltså, nu får vi se här vad han... Det yes! Där är ju, ja. Oh, oh, oh. Ja, men det var viktigt. Ja, mycket. Och hans... Nu är ju puttarna där de har varit tidigare. Mm. Det blir Karls fjärde det här. Eller? Stämmer. Åh, det är bara ut. Vilken otur. Ja, det där är ju inte vad han behöver just nu. Nej, absolut inte. Eller, nej. Åh! Snyggt, Pelle. Oj, oj, oj. Ja, han är glad. Det ska han vara också. Ja, skönt att se. Ja, Max och Karl hålar ut. Ja. Den. Men det var väl, ja, såg lättnaden. Jag ser, ja, men precis, lättnaden, ja, när disken sitter. Tyvärr för Karl Falk vart det ytterligare en dubbelbogey. Så han är nere på ett under. Max drog på sig ett kast, så att, ja, det tätar ju till allting. Hål 12, 85 meter, par 3. Ja, vi är en, rätt så tätt här över stenmurarna. Mm. Upp med en liten vänster sväng mot korg. Lätt uppför efter stenmurarna. Okej. Det är Karl som får börja då. Jag tror att det är Henrik. Henrik. Det behövde du inte tro, för jag tror du var ganska säker där. Ja. Hur som, Pelle, två ut. Kommer tillbaka då. Ja, lite lågt också. Ja, han kommer ju inte riktigt över den här, vad ska man kalla för, vallen. Eller ja, vad vi har, liksom. Lite höjd på den där så hade det varit riktigt nice. Max, är det tuggnugg på 12:e hålet? Det här är bara uppsnack. Vi ska börja prata när Karl Wall ställer sig där. Du får klippa då efter det här. Och här har vi Karl Falk. Du, nu är det nog dags att han kommer tillbaks. Ja. Eller kommer tillbaks. Att han sätter ihop spelet i alla fall. Så kan vi säga. Han behöver ju verkligen ett bra hål här för att få tillbaks någon form av självförtroende. Ja, absolut. Bra kast också för den delen. Men ja. Ja, han har ju en bit kvar till hål där, men vi har sett folk sätta den därifrån förut. Det såg inte så långt ut. Nej. Nej. Ska vi se Henrik då? Ja, får vi fram disken bra. Jag tror han provade att gå för den där, men hade inte riktigt den trycket. Det ser inte helt lätt ut för Karl. Nej. Jag tänker på trädet där. Ja. Som man tittar lite vid sidan om också. Det lägger, ja, höger hajseputt. Ja, det skulle jag nog... Fast han gör tvärtom. Ja. Okej. Ja, är man bekvämare med det så absolut. Det betyder ju inte att det är fel egentligen. Nej.
Men det är inte så ofta jag ser såna puttar egentligen. Men det kan vara det att han hade bättre sikt på vänstersidan antagligen då. Ja, jag gissar på det. Mm. Pelle då? Wow, lite kort. Annars tyckte jag att vad heter det? Riktningen var ju bra. Det var den. Mm. Kändes som någon liten mellanting mellan att gå före och lägga fram. Jag gillar ju Henrik Johansens bag. Ja, han är lite färgmatchad kan vi säga. Man kan säga det. ja, både vad heter det? Henrik och Karl hållade ut där. Ja. Det var Max också. Och här kommer Pelle för att avsluta hål 12. Ja. Ja, och här ser vi att det är Max. Kommer tillbaka. Rättade upp det hela igen. Ja. Och lika nu med Pelle. Vi har 6 hål kvar. Hål 13. Proslingan. 114 meter par 3. Banans svåraste par 3. Ja. Har vi sagt förut. Men det stämmer. Ja. Väldigt tajt fairway. Och ändå tajtare när man kom fram till den här stenmuren för att komma igenom till korg. Mm. Och ligger korgen till vänster om kameraprickeln där borta? Den ligger till höger på kameraprickeln. Jaha, till och med så. Ja. Jag tänker, då borde det ju ändå vara lite fördel vänsterkastare. Kan man ju tycka. Ja. Ja, där ligger, ser jag ju korgen nu när man zoomade sin. Det var Mums Filibaba, va? Det var det, den där. Oj, oj, oj. Den disken gled ju som en het kniv genom smör. Alltså. Ja. Den hittade vägen hela. Nej, inte hela vägen. Men jag förstår ju att alltså, den kom ju ut i öppningen. Ja. Ja, vilket kast. Henrik här då. Ser också helt okej ut. Kommer väl att fejda. Oj, jag tänkte att det fejdar ingenstans. Också en snäll kick. Ja. Där står man väl hyfsat rent in mot korgen. Borde göra det. Det finns ett träd som kan vara i vägen för honom. Okej. Där? Ja, ett stort. Ja, men jag tänker mest kanske då takmässigt. Vi får se. Eller hur? Ja. Mm, Pelles disk ser lite. Tappar i linjen där, så var det inte tillräckligt med power i det kastet. Nej, och där ligger han ju lite tråkigt, för där börjar det ju täta ihop sig. Ha. Så vi Karl. Vi ser vad som kan hända. Ja. Oj, jag gillar ju markreaktionen att den glider lite till höger och det är ju rent fram mot korg. Ja. Som jag uppfattar det. Vi får se. Det är ju det här med egentligen när man, det bästa man ju har en vinkel direkt bakifrån. Här har vi Pelle som gör det jätte, det där gör han ju suveränt bra. Ja, det där, alltså han ligger ju inte jättefint där. Nej, kan man inte säga. Nej, nej. Ja, Karl. Det är för en putt. Det är det. Tester möjligtvis av det vi har sett tidigare. Kom igen. Vad skönt. Ja, det måste kännas helt underbart att få göra en sån där. Och en G-slow på det hela då. Det är bra. Det är jättebra. Ja, det måste kännas väldigt skönt när det har gått så knackigt. Ja, eller hur? Absolut. Men som du sa, banans svåraste birdie. Ja. Ja, inga. Det är en merit. Faktiskt. Trots att det har gått lite sådär. Oho! Henrik. Det var de fortsätter att leverera. Vad är det som händer? Ja, jag vet inte. Men den är ju. Ja, hans puttar. Jag är fascinerad. Mm. Han gör verkligen likadant varje putt. Ja, det är den här mannen också faktiskt. Samma rutin. Ja.
Ja, det är ju så man minimerar misstagen egentligen. Oj, nej. Så nära. Det skulle varit häftigt att sätta en tredje. Ja, det hade varit. På banans svåraste birdie-chans. Här har vi ju faktiskt, just i nuläget så har vi ju två birdies faktiskt. Ja, det är inte många. Jag skulle säga att det är inte många kort som går två birdie på den här. Nej. Snyggt spelad från både Carl Falk och Henrik Johansen. Och Henriks birdie är ju att han bara är två kast efter Max och Pelle. Ja, han smyger ju liksom med. Ja. Ja, det är häftigt att se. Fem hål kvar. Hål 14, proslingan, 88 meter par 3. Ja, ett ganska rakt hål. Vi har några trän i, liksom, placerade ute i en hyggligt öppen fairway som ställer till det. Mm. Ser ju riktigt vackert ut faktiskt. Ja, den här visuellt på. Är det en av de finaste banorna som jag har gått runt. Ja, det förstår jag. Alltså jag satt där och väntade bara, när ska den fastna? När ska den fastna? Nej. Nej, han tar den hela vägen. Wow, vilket kast från Henrik. Känns som han börjar komma igång här igen. Ja, faktiskt. Ja, han gör det jättebra hur som helst. Här har vi Carl. Lite lågt. Och det gör ju att den stannar kort. Ja, det där är nog lite långt för att köra birdien, men paret ska i alla fall vara hemma. Jag tror han chansar. Han har ingenting att förlora i det här läget. När han har ändå tappat en hel del poängmässigt, så att det är bara att chansa. Max däremot går ju höger. Ja. Det var inte första gången. Nej. Nej. Nu har vi ju sett honom och det vet vi också att han är duktig på och studsa tillbaks. Mycket. Ja, scramble spelar han ju helt fantastiskt på. Pelle. Så här ser ju bra ut. Ja. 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 Den ska han klara. Absolut. Och här har vi Max läge och det är ju rakt fram. Vi ser korgen där borta. Och en fade in höger. Jag ser hur mycket han stör sig av den där. Oh. Oj, vad långt. Det där måste nästan vara i höjd med korg. Ja. Jag klämmer lite förbi då. Men han fick den inte att fadea höger. Som jag trodde. Jag tror han tar lite touchar träd. Det här trädet han hade på högersidan på vägen ut där. Något touchar han. Och det gör ju att disken rätas upp. Carl. Oj, vad nära. Ja då, nu har han ju kommit igång tycker jag. Ja, det tycker det är ett annat spel från hans sida. Mm. Max här nu då för att rädda paret. Nej, lite fladdrigt. Så stod han ju lite illa till där också. Ja, det är inte... Kan man väl säga. Här har vi Henrik för... Birdin. Ja. Jag kan väl tillsäga på maxläge att det går liksom ner som ett litet dike i gräset där som man inte riktigt ser. Så man står inte så jättebra om man står där borta. Taske stance alltså. Ja. Mm. Tråkigt. Här har vi Pelle då. Snyggt. Även han får ju en birdie med sig härifrån. Yes. Ja, ska vi se. Pelle här, han har ju legat lite lågt. Han är inlett med fyra par här. Och avslutar frontnian de två sista på par. Så att han bjuder in de andra. Mm. Hur som helst, Pelle Karlsson då. 11 under nu. Och Henrik är uppe på 9 under precis som... Han har samma score som Max. Ja. Ja. Hål 15, proslingan 128 meter par 3. Ja, här spelar vi då först ut genom en liten, kan vi kalla för portal, ut över en stor fält. Vi har ett mando som är väl tilltaget, men vi måste svänga in i det.
in mot korg. Ja. Henrik börjar. Jag tappar. Åh, oh, där kommer disken. Är det nog en... Åh, oh, vad snyggt. Ja. Går den för långt? Den går långt till att stanna då. Så, sitt. Och bakom trädet la den sig. Det var nog en av de snyggaste roller jag har sett. Ja, den var väl avvägd. Lite lång som vi såg, men ja. Menar, han får ju hela törnen och alltihopa på. Ja, precis. Ska vi se Pelles kast här då. Törnar över fint. Kanske lite kort. Ja. Ja. Ja, det där är ju, jag ska säga att det där är rätt, det är bra långt. Det är, där är en svår birdie. Ja, ska vi se om Carl. Han har ju kommit igång lite här på slutet tycker jag. Ska vi se. Den ser bra ut. Ja. Oh, vad fint, han kom in under grenen där. Ja, det där är ju... Det där, så där vill man få till den. Alltså absolut. Den... Det var ju jättefint kast från Carl Falk. Då har vi Max. Jag tappar disk. Där kommer disken. Lite går ner lite tidigt. Mm. Så därifrån är det inte speciellt bra läge. Nej. Hej. Ja, vi ser ju här Pelle, det är, han har långt fram. Mm. Ja, det där är absolut en tester, men han lägger ju bara fram disken. Det gäller ju nu, det är ju inte långt kvar av rundan, det gäller ju då att få med sig så många poäng man bara kan. Och då är det ju dumt att chansa att kanske få en elak roll eller något sånt där. Det, absolut. Det, att, man, du ser, ja, precis. Vad skulle du säga? Om, ja, man ser det på Max också. Han minimerar skadan. Är så det att Henrik säga. Där? Ja. Han har inte mycket att gå på. Nej. Knästående skulle jag rekommendera här faktiskt. Om man nu har, ska någon chans att kunna gå under allting och få liksom disken att gå uppåt. Ja. Eller hur? För du ser ju hur grenen, den är ju... Han kör så där han. Oh, vad nära. Okej. Okay. Det såg inte jag. Nej, inte jag heller. Den det var lite häftigt. Mm, synd. Snyggt. Carl Falk får birdie med sig. Är det hans andra nu för rundan, eller? Nej, jag ska kolla. Jag tror att han har Carl Falk, kanske vi ser. Nej, det var faktiskt hans fjärde. Okej. Okay. Så det har gått lite upp och så lite ner. Men det är det här som han dragit på sig, de här dubbelbogisarna. Och det är, ja, det vet vi alla att de sänker ju resultaten. Ja, jag är väl medveten om den biten. Den färgen syns i mitt scorecard. Ja, händer att den dyker upp. Hål 16, provslingan 280 meter, par 5, och det här är långt. Det är det. Vi har en OB längs hela hålet på vägen. Vi har även ett mando en bra bit fram. Jag skulle säga runt sweet spot där man vill ligga. Ja. Och sen ytterligare ett mando längre fram när vi kommer fram till skogen. Mm. I alla fall Carl som får inleda här. Han smet förbi de där. Oj, oj, oj. Där borta vill man väl inte vara? Nej. Frågan är om man är förbi mandot där. Ja. Återstår att se. Henrik gör det här bra i alla fall. Lägger ut disken mitt i. Ja, det är ett bra läge för nästa kast. Längdmässigt, vad har du att säga om? Något kortare än vad jag tror att han skulle vilja ligga. Mm-hmm. Eller om man säger vart... Men ganska safe spel. Mycket definitivt. Safe. Pelle? Se, kommer den tillbaks? Det gör den.
såg bra ut det där, tycker jag allt. Ja, jag tror att han också längdmässigt ligger lite bättre till. Mm. Jag ser Max här då. Tycker jag ser bra ut. Det tycker jag ser jättebra ut. Mm. Ja. Kommer ju nästan fram till dropzone och det är en bra bit fram. Ja. Sådana här kast känns inte så dramatiska. Egentligen. Ja, här har vi Henrik då som sagt var. Han fick inte direkt längde, men han som börjar. Ja. Nej, de känns inte så dramatiska, men de där metrarna när man kommer fram mot skogen här sen kan ju ha sin viktighet så att säga. Absolut. Ja, han spelar safe. Mycket vårda tycker jag. Ja, det är definitivt, lägger upp den fint för att ha ett rakt inspel in i skogen. Inga konstigheter. Inga bök. Nej, inga krusiduller. Ja, har vi Pelle som... Ja, det här ser ju jättebra ut. Ja, det gör det. Där ser vi skymte, vi ju... Henriks disk också, så att på rätt väg. Definitivt, och där har han ju, jag skulle säga att det är där någonstans man vill ligga. Om man inte lyckas lyfta in den över stenmuren så ja, Max ville ligga där också. Ja. Men du, Carl går ju från dropzone, då borde han ju fått med sig ett kast. Det har han fått. Då betyder det att det måste vara hans tredje kast. Stämmer bra. Mm. Oh. Nej. Han flörtar lite med dropzone. Vad säger jag? Dropzone. Mando. Mandot igen där. Ja. Mando nummer två. Men den löser sig. Definitivt. Jag tänker bara hellre ett sånt resultat än att gå på fel sida. Ja, nej, det hade ju varit katastrof att gå på fel sida där också. Jag ska se Henrik här. Oj! Korgtak! Oh, wow, det där. Hade han fått i den, det hade varit magiskt. Det hade varit en igel. Ja, det där är ju... Det skulle ha varit ballt och sett. Ja, Max står på tur här nu då. Forehand. Det är han ju duktig på. Yep. Så den kommer att falla lite mycket höger. Ja. Mm. Ja, den är inte nöjd med. Nej, och frågan om han inte är uppe på vägen där också. Och om den då är OB. Ja, precis. Det. Oj. Ja. Den blev i alla fall inte överkörd. Nej. Ja, överkörd. Men den var inte träffad. Nej. Den hade han tur hur som helst. Här har vi Pelle. Ska vi se. Oj, vilken kick. Ja. Bara så där mitt uppe i allting tyckte jag. Ja. Den såg jag inte komma. Nej, och där wow. är ju också frågan om han klarade OB:n med vägen. Ja, den där gångcykelvägen där som går längs med, menar du? Ja. Carl. Ja, där får han ju med sig en... träkick. Ja, det ska man vara nöjd med, tycker jag. Alltså den reaktionen, tänker jag. Ja, särskilt om man såg hans reaktion. Jag tror inte han gick OB, för då borde han ha flyttat in mer. Vad är det, mina Pelle här? Ja. Mm. Nu är inte jag med riktigt på kasten här. Är det här hans vad? Femte. Okej. Okay. Scramble-spel. Ja, den där granen är notoriskt dålig att hamna bakom. Ja, det är väl alla granar. Ja. Hur rolig det. Ja, den är notoriskt dålig. Carl då? Oh, bra försök. Det var en bit från korg. Han är inte nöjd, men han tycker att den har fått till en hyggligt bra avslutning. Vad är det nu då? Pelle Svad, sjätte.
Ja. Säkert. Nej, nej, det här måste vara hans sjunde, tror jag. Det är många kast nu. Ja. Mm. Det här är max för att få med sig birdien. Jag tror att det är paret, för jag tror att han gick OB där. Just det gjorde han, du var ju rätt. Men han sätter den i alla fall. Jag gjorde en glädjeräkning, gjorde jag. Ja, precis. Han gick OB, du har helt rätt. Och Henrik stretchar lite. Eller också hälsan på någon, vad vet jag. Kom igen. Ja, vad snyggt. Ja, det var ju grymt nära igeln, men birdien satt han i alla fall. Ja, absolut. Carl håller ut. Vem har vi kvar? Ligger en disk där. Måste vara Pelle. Ja. Mm. Ja, han ville ju bli filmad. Ja, han har blivit väldigt mycket filmad. Ja, det här var nog lite fler kast på ett hål än man ville få filmad. Tyvärr så drog ju Pelle på sig en triple bogey här och gick ner på... Han har ju 8 under. Mm. Henrik är helt plötsligt upp i ledning med 10 under. Och det svänger. Verkligen. Där i slutet. Hål 17, proslingan, 80 meter, par 3. Ja, här har vi ju då, vi ska igenom en, som en portal i början. Jag säger att den mest sitter i huvudet på spelarna. Vi har några trän på vägen fram i en lång högerkurva mot korgen. Och ni som har sett den här spelas vår amatörtee, då är korgen bortflyttad nu längre åt höger. Okej. Okay. Henrik inleder. Oj, vilken fin kick. Där ska vi se. Där har vi korgen. Ja. Ja, det ser ju bra ut. Det läget. Ja, som han har puttat nu på slutet så är det ju det där en klar möjlighet. Absolut. Max. Jag tror det är många här som går för just markreaktion. Oj, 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 vilken otur. Och sen en roll och hamna bakom träd. Men det brukar ju inte störa. I och med att man kan ju falla ut vänster eller höger så att... Ja. Och det trädet har ju ingenting på sidorna som kan hindra sikten i alla fall. Så att nej. Rädda par från det läget ska väl inte vara någon omöjlighet. Det borde gå bra. Yep. Och Carl, han... Där kommer risken. Tar stopp tidigt. Jag får ut den lite långt vänster. Ja. Ja, fångas av ett av träden där så att... Ja. Inget. Borde klara paret ändå tycker jag, men... Mm. Ska vi se, Pelles disk reagerar då. Får ju inte den här kicken som de andra diskarna har fått liksom, utan den tar ju nästan stopp lite tidigt. Ja, vi får ju ingen, vad ska vi kalla det för, travel ja. i skippen. Nej, alltså det kan vara så att han, det var inte kraft nog i kastet också. Ja, Carl flickar in disken, snyggt. Ja. Ja, där säkrar han ju paret i alla fall. Absolut. Ja, Max gör detsamma. Ja, eftersom det här är ju näst sista hålet, så varför chansa? Det kommer ju ändå en finalrunda efter det här, så att spela klokt. Ja. Kom då. Nej, ingen otur. Ja. Ja, det var nog inte den avslutning som Pelle ville ha riktigt. Nej. Det var på sen trippel på med hål, två hål kvar. Ja. Det måste svida lite grann tyvärr. Ja, ja, Henrik där, han missar var inte mycket. Han har spelat bra tycker jag. Ja, han är ju liksom lite smugit med kan man säga. Och ja, man tagit säga. Sina birdies där de har dykt upp. Mm-hmm. Absolut. Max håller ut. Pelle. Och här kommer Carl för att göra detsamma. Ja. Och vi har ju då hål 18 kvar. Men först ska vi se hur de ligger till. Yes. Vi ser att det fortsatt Henrik som har 10 under, Max 9 under, Pelle 8 under. Carl Falk kan ju droppat ordentligt. Tyvärr, för hans del 2 under.
Ja. Så tre av de här fyra kan vi ju se kanske på runda tre. Hål 18, 82 meter, par 3. Ja, det här är ju ett jättetajt hål. Den här hålkartan ljuger. Ja. Man ska först ta sig igenom en jättetajt vänster sväng till man kommer till den här stenmuren för att komma över den ut till det öppna mot korgen. Mm. Och ja, att ta sig dit är en utmaning. Absolut. Men de är till för att övervinnas. Det är Henrik som börjar. Oj, oj, oj. Halvtidigt trädar. Mm-hmm. Och ut till vänster. Ja. Fast därifrån är det väl ganska öppet, jag tänker. Det har vi sett förut spelare hamna i det läget och i alla fall få fram disken till korg. Ja, det brukar vara. Jag säger att han borde kunna klara paret i alla fall. Mm. Max. Det ser bra ut. Ja, det gör det. Passerar ju den där häcken eller buskaget och parkerar disken. Ja. Ja, det är just den där buskaget där som man ska över som är lite knixigt. För det ser man ju liksom inte härifrån. Nej. Och våga hålla upp disken här även där. För vi har ju lite grenar kommer in i vägen lite längre fram här. Och man måste vara med och flörta med dem. Absolut. Vi ser Karls disk, det ramlar löv där borta till höger. Så jag utgår från att disken hamnade lite kort. Lite kort. Ut i ruffen. Pelle. Ja, vi vet ju inte hur de andra Chase Karl har gått. Nej. Och där finns väl Linus Karlsson. Ja. Och han har ju en tendens att kunna komma i fatt och förbi. Ja, har han legat lite efter nu ut så vet vi att han har ju laddat den här rundan. Ja. Egentligen kallas ju runda två för Moving Day i USA. Men det går de ju en runda per dag. Så vi får kalla det för Moving Round. Ja. Ja, ja, här har vi Karl Falks position. Och den vart inte så tokig. Det var som jag trodde att det kunde vara hyfsat bra väg fram emot korgen. Ja, man har ju de här gluggarna. Japp, man träffar till med korgen. Ja, vad fint. Bra siktat. Pelle. Tester här för honom. Nu är det bara att gå för det. För här är det ju ändå rakt runt omkring. Så att ja. Han gör det också. Oh, så synd. Lite löst, men okej. Henrik, han hälsar. Eller stretchar. Ja, han... Ja, bra gjort. Tycker han har kommit tillbaka jättefint. Ja, verkligen. Och det har ju svajat lite, menar jag. Ja. Ja, och... Det kräver ju en del mentalt för att göra de här... Återkomsterna, ja. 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 Nu har gänget spelat klart runda två här på Mössebergs stenskolfbana i... Yes, vi ska bara låta Pelle... Falköping. Ja, Pelle ska bli av med det här också. Ja. Men jag trodde inte han skulle missa det. Nej. Nej. Ska vi se hur de ligger till då, resultatmässigt. Henrik och Max, 10 under, bägge två då. Pelle Karlsson, 8 under och Karl Falk kan 2 under. Men en godkänd runda. Vi vet ju inte vad som har spelat in. Nej. Under den här rundan liksom. Det kan ju vara kamera, kan ju vara allt möjligt. Och sen går han med 3 bra spelare. Hur som, topp 10 efter runda 2. Linus Karlsson, som vi pratade om. 14 under. Tobias Söderqvist, Henrik Johansson och Max Rigitnik. Alla 3 på 10 under. Och det är de 4 vi får se på runda 3. Finalrundan här från Mössebergs stenskolfbana i Falköping. Ja. Ja. Vi tackar för oss och vi hörs under runda 3. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Carl Johan Sandberg. Och vi säger hej, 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 hej. Hej då. Hej då, hej då.